Ute på säsongens första fiske. Kör en Norroland Disco Dancer. Nej, jag slapp! Nej, dubbelhugg! Första och andra kastet, va? Aj, aj, aj. Han är giganorm. Den är mega stor. Den såg verkligen tyngre ut än vad den var också. Mega gäddan. Vad heter de där då? Mini Dancer någonting. Norroland. Magiskt. Den släpper vi tillbaka. UL-grejer. Ja, det är bra skit det. Jag trodde det var en abborre, det hade varit en fin en. Perfekt krokad, men adjö.